tröja jävla fyrklampar. Men jag har också tusen och slagna ju. Tänk dig. Jag försöker tända den fyrklampan med helt kast. Malmö, en stad fylld av mörka moln och stora könsorgan. Följ med upp nu då. Här har vi Jonny. Han har en trumpet i handen och kuken i näven. Han tog sin flöjt och ledde kamphundarna med sin magiska flöjt längs med Nobelvägen, sakta men säkert mot sitt öde. Här låste han in dem i kuktornet med där han bodde högst. Själv i källaren lilla var det stängt och det var gallar för fönstret och ingen av hundarna kunde klättra ut. Ja, där nere. Nere i källaren tvingade han dem till fruktansvärda alla akter. Vi får titta till en extra bild där, för att du fick inte plats. Och han fick inte lov att måla här på golvet. Han glufsade i sig allt som fanns kvar. Var nästan död. Och mitt. Det är brunt här. Men det fanns en hund. Han var inte som de andra. Han högg Jonny rakt i tegen. Ja, det rann inget blod, men det gjorde ont. Men inne på Borgart, där bildade hundägarna ett medborgargarde för att döda Jonny och rädda sina hundar. Vad är man om? Han har stor riksa också. Jag har bajs i håret. Jag torkar på. Skumtung, sopbilen och kärne ut för att rädda hundarna. Och de hade ett stort ollon på taket som glänste i månskenet. Så ofta som det samlas så mycket hundar på en och samma plats. Nej. Enda chansen. Här flyger en hundbita. Här är ett huvud. En tass. Och en kuka borta också. Och här är ännu mer. Hur mycket som helst. Ja, de bara hugg. Hugg. Ja. Men sen blev det smutsigt på golvet så de blev tvungna att städa upp. Så de tog en spade och skyfflade in alla kroppsdelarna. Det är min spade, med en hög i huvudet av en katt. Sen körde de till bildamsparken och dumpade av hela härligheten i vattnet. Och vi var plusar. Ja, och ankorna de var ju inte sena att komma till festen. Och månen försökte gömma sig bakom ett moln. För vad som snart skulle hända var så fruktansvärt. Ankorna knappade in på de små lösa delarna. Och de döda hundarna de försökte skrika: dra åt helvete era jävla mumintroll. Men det kunde de inte, för de var döda. De hade vassa huggtänder som de bit sönder hela skiten med. Ankorna i Malmö har vassast tänder i hela jävla världen. I Malmöankorna. Men, vad är det här för någonting? Jag åker ju känt igenom han död. Men, skulle inte du begrava honom? Nej, fan jag orkar inte, jag är själv. Jag kan bättre själv.